Somnade du? Oj, är den där slagersångaren från Malta klar nu? Kroppsspråket är fortfarande det här. Flygplanet varenda gång. Och du står och pissnödig på scenen. Det duger om man sjunger för Malta i Eurovision. Det håller inte för ett modernt skivkontrakt. Jag är ledsen. Och du står och pissnödig på scenen. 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 Står och pissnödig på scenen.